Efter 5 långa år och många arbetstimmar står vi äntligen här vid vägs ände. Och det är mycket, mycket glädjande. Det är vår ambition att de boende i Norrort ska uppleva det här som ett fräscht nytt sätt att umgås och att handla. Och nu lämnar jag över ordet till hans majestät konungen. Och härmed förklarar jag Fresta köpcentrum för invigt. Ulf Mautner, TT Spektra. En fråga bara. Kommer Ers Majestät att handla på Fresta framöver? Ja, självklart, men jag väntar nog till höstrean. Tack. Har Ers Majestät ont om pengar? Nej. Nej, men det är ju viktigt även för en kung att vara prismedveten. Att inte slösa i onödan, eller hur? Är Ers Majestät prismedveten? Ja, det tycker jag nog. Jag försöker ju handla på rea och sånt. Vet Ers Majestät till exempel vad en liter mjölk kostar? Det kan ju variera lite mellan olika affärer och så. Men det handlar väl om runt 53 kronor. Det gäller tronföljden. Det är därför ni är här, va? Åh, hjälp. Tänk om man ska inte träffa någon. Hela släkten kommer dö ut. Vad ska vi göra? Ursäkta att jag är lite sen. Nej, det är lugnt. Jag har lärt känna Filip och Fredrik här. Och det är jättekul. Mm, vad bra. Mm. Väntar vi på något? Nej. Ja, ska vi se på film? Vad roligt. Får vi popcorn? Då sätter vi igång här. Mm. Nej, mamma. Nej, allvarligt. Vet du hur sjukt det här är? Alltså, det här är en sammanställning. Filip och Fredrik, var det så, har satt ihop det material som finns. Oskar, du är 37 år. Klockan tickar. Varsågod. Ja, då kan vi börja här med belgiska prinsessan Isabelle Marie de Croy. Hon är 32 år gammal, dotter till kung George. Har läst vid Sorbonne. Mycket intresserad av olika former av ridsport. Ja. Är du meningen att jag ska säga någonting? Nej, tack. Ja. Nästa. Beatrice Lesage de Fontany. Hon är 28 år gammal. Först innan från Bordeaux. Jag har träffat henne. Nere hos Münchi. Urgullig tjej. Alltså, är inte hon typ min kusin? Nej, absolut inte. Syssling kanske. Ja, nästa. Herregud, vilken klant. Alltså, jag är hemskt ledsen. Det är mitt fel. Jag ska förbereda ett uttalande. Nej, nej, nej. Det här är för stort. Det här måste avledas, Tova. Inte nu. Jag vill inte ha det nu. Hitta en ny nyhet. Gärna positiv. Det går rykte om att prinsen har träffat sitt livs kärlek. Fast det har han ju inte. Med ett rykte? Nej, det går inga sådana rykten. Men vi står ju och pratar om det. Nu är det väl ett rykte? Nej, det är inte ett rykte. Det är en lögn, tycker jag. Eller så ser vi in i framtiden. Alltså, jag ställer mig inte upp och ljuger om någons förhållande. Det gör jag faktiskt ändå. Så vad tänker du göra? Man dödar en nyhet med en annan nyhet. Fan, Tova. Det är ju ditt jobb. Inte mitt. Kom igen. Hit me. Inte om man kan köra på det där med lammet, kanske då? Vilket lamm? Håll! Så ställer de sådana frågor sen som... Om det liksom inte finns ett rätt svar på. Nej, nej, man är ju helt chanslös. En enda liten siffra som man råkar svara fel på, så pang! Så är de på. Jag förstår inte varför de måste hata oss så mycket. Va? Alltså, när man kan välja mellan att hata eller beundra en människa. Varför väljer de alltid hatet? Ja, visst. Pull! Det är från när vi var på Eriksgården i april. De hade precis fått lammungar och så fick kungen hålla i ett och så tog jag den där bilden. Så kungen förlöste ett lamm? Nej, nej. Alltså, de var väl ett par dagar gamla när vi kom dit och bonden ville jättegärna. Nej, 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 nej. Kungen förlöste ett lamm. Kungen förlöste ett litet lamm. Tänk om kungen räddade lammet. Ja, men det är bra. Kungen räddade ett föräldralöst lamm. Mimmi, kungen räddade mitt liv. Mimmi? Hette lammet Mimmi? Ingen aning. Ja, men det är som Nelson. Mm. Norsöningen Nelson.
Det är klart lammen ska ha ett namn. Bra, Tova. Bra jobbat, kör du. Okej. Okay. Ut med det direkt. Ja, jag går på det på en gång då. Ströfen. Vet du vad? Jag tror att det här problemet kräver en kungen foffelösning. Utan inblandning av den där Tova eller riksmarskalken. Tror du? Yes. Jag känner några Bonnier-människor. Vi ska fixa det här, HG. Jag lovar dig. Vi ska visa att du är prismedveten. Ja. Kanske den mest prismedvetna kung vi någonsin har haft. Ja, efter Karl den XI förstås. Pull! Mamma, nej. Alltså, allvarligt. Säg att det här är ett skämt. Nej, nej, men alltså, hon är kusin till drottning Mary. Det är engelska kungahuset. Oscar, det är engelska kungahuset. Hon är klimakteriet. Nej, inte säkert. Alltså, nej, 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 säger jag bara nu. Lägg av med det här, för jag kan träffa mina egna tjejer. Jaha, jaha. Hur går det, tycker du? Ja, det går sådär. Men jag vill inte dejta någon från en annan tidsepok bara för det. Eller släkting. Nej, vi kan naturligtvis vidga urvalet lite och titta utanför blodsbanden. Och då har vi bland annat furstinnan av Galicien, grevinnan av Danzig, prinsessan av Mecklenburg. Prinsessan av Mecklenburg, hon är faktiskt i Stockholm just nu. Det är hon. 27,90. Är det här ett representativt pris för sån här chilisås? Mm. Gjort illa dig? Nej, jag var på en skolinvigning i Södertälje då. Var barna elaka mot dig? Nej, de var supergulliga, men alltså min arm, det känns som jag ritat typ 2000 teckningar eller något. Animalisk protein, 5%. Det är väl inte prinsessan som ska rita teckningar till barn, det blir tvärtom. Eller har de ändrat på det? Oscar, det har aldrig funnits en sån regel. Man gör lite som man vill. Okej. Det är boyxkarinsyra, men det kan inte vara nyttigt det här. Men så var det i alla fall ett barn som kom fram och sa så, kan prinsessan rita en teckning och vissa jag. Och sen så skulle ju alla ha, jag menar, vad ska man säga? Ja, man kan säga nej. Man säger inte nej till barn, Oscar. Vet att det märks att du inte har barn. Mm, tack detsamma. Har ni lagt märke till någonting i högvakten? Jag pratade om den här killen i huvudentrén. När jag gick förbi där idag så himlade han med ögonen liksom... God dag, ers majestät, på något sätt. Var det inte en hund som skällde ironiskt på dig i morse också? Ja, han får flytta till stallarna. Nej, men det är väl onödigt. Det är det väl inte. Vi kan väl inte ha tjänstefolk som hånar sin drottning? Nej. Menar du det? Alltså, han är ju typ 18 år och livrädd för dig, förstår du? Det är ju det han var. Du måste väl ändå ha någon slags höjd på nivån. Vad är det frågan om? Utan mig så skulle det här hemmet rasa. Ja, men jag hjälper väl till. Jag har lite mycket nu. Jag invigde ju sånt där köpcentrum idag. Ja, och svarade på vad en liten mjölk kostar. Jag hörde inte vad han sa. Jag tyckte han sa en liten mjöl. En liten mjöl? Hallå, du menar väl ett kilo mjöl? Och vadå, ett kilo mjöl kostar väl ändå inte? Vad var det du sa? 53 kronor. Men, jag... 53? Men pappa... Jag missförstod frågan. Det jag talar om är att det bara är jag som tar ansvar. Det vore väldigt skönt att få lite hjälp. Till exempel med Oskars tjejproblem. Okej, det där var tydlig signal på att jag går ut och tar en cykling. Jag hänger med. Imorgon kommer prinsessan av Mecklenburg och hon vill att vi visar henne runt här på slottet. Ja, och med vi menar jag du. Prinsessan av Mecklenburg? Ja. Toppen, mamma. Mm. 50 kronor, va? Va? Cigaretter. Bra, farsan. Vad duktig du är. Du vet ju vem detta är. Mecklenburg? Ja. Här är hon, det är någon sån här skvallersajt. Får se. Nej, det är inte sant. Snygg. Vänta, ska jag se. Lägg av nu. She spends most of her time at home with her two dogs and her plate collection, which is believed to be one of the largest in Europe. Jag ska sitta och prata tallrikar med henne imorgon. Kanske blir jättetrevligt. Alltså, jag orkar inte. Tänk om hon blir intresserad. Mm. Så måste jag säga till henne att, ja, tack, men jag visste redan från början att inte jag var intresserad, så det är lika bra att du åkte hem. Hej då! Du kan ju säga det på ett lite trevligare sätt, kanske. Men det är taskigt emot henne. Fan, jag orkar inte med såna här situationer längre. Gud, vad du överdriver. Det är ju inte ens säkert att hon vill ha dig. Troligtvis inte. Åkesson i prinsens rum, allt klart här. Ja, hallå, hörde ni? Ja, ni hörde vad jag sa första gången. Okej, i så fall, klart slut. Hej. Prinsen ville prata med mig. Här, du kommer en tjej hit idag. Och jag skulle vilja att du kommer in och påminner mig om mina lugnande mediciner. Okej, fast prinsen tar inga lugnande mediciner. Nej, det är bara vitaminer. Men jag skulle vilja att du låtsas att det är lugnande mediciner. Okej? Bra. Fast varför det? Jo, alltså för att...
Jag vill att det ska verka som att jag är lite koko nu här, va? Okej, fast man behöver inte vara knäpp för att ta lugnande tabletter. Det är jättemånga som gör det om man har sömnproblem eller depressioner. Absolut, absolut. Point taken. Absolut. Mm. Men jag vill ändå att det ska verka som att jag är koko. Så att hon inte blir intresserad. Prinsen är inte intresserad av henne. Och därför vill prinsen att jag ska låtsas som att ni är lite skruvad i bollen. Ja. Mm. Smart, det är riktigt smart. Ja, bra. Vi gjorde faktiskt en liknande grej i lumpen på A9 i Kristinehamn. Ah. Och det var en kille som heter Mattsson, okay. En kille som heter Adolfsson, mm. Och så var det en kille som heter Cedervall. Ah. Och så var det en övning som vi ville slippa, va? Okay. Kul. Okay. Jag berättar klart sen, va? Ja, men där har vi isbergssalladen. Den ser krispig och fin ut. Så bara 16,90 kilo. Mm. Vad har vi här då? Köttbuljong 2,90, rosmarin 16,90 och lök 8,90 kronor kilo. Ja, man kan ju ta schalottenlök också, men det tycker jag är onödigt. Den kostar ju 22 kronor kilo. Så nu har ers majestät koll på priserna? Ja, det har jag haft hela tiden, men jag hörde ju inte vad han sa. Tyckte han sa en liter mjöd. Sen, lagerblad 8,90. Går ers majestät ofta hit och handlar? Ja, jag försöker. Det är lite svårt att hinna med. Men idag så ska jag laga middag till hela familjen, så ja, därför är jag här. Vill man fråga vad ers majestät ska laga? Absolut. Det blir faktiskt något av en parad. Rätt för mig. Varsågod. Lammgryta. 89,90 kronor kilot. Vad menas med det här? Får man fråga det? Jag har inte haft en aning om det här. Det här är ett fullständigt eget initiativ som kungen har tagit tillsammans med Filip von Fersen. Varför? Jag hade tyckt att det var jätteskönt om vi kunde ha någon form av gemensam strategi nu. Nej. Nu är det action som gäller. Jag har fått med kungen i mysigt med Maud i eftermiddag i direktsändning. Det känns lite tätt inpå, tycker jag. Jag känner producenten. Det blir bara snälla frågor. Jag vet dem redan. Herman Lindqvist kommer vara där. Du vet vilka frågor det blir, alltså? Du ska skriva några smarta svar som visar att kungen har koll på omvärlden, på politik, religion, vetenskap. Vet du vad en spintransistor är? Nej, det vet jag inte. Jag tror inte att kungen vet det heller. Ingen vet vad det är, Tova. Ingen bryr sig. Det är det som är poängen. Kungen vill bara berätta att han är vansinnigt intresserad av forskningen kring spintransistorn. Så kommer svenska folket att tänka, oh, vilken allmänbildad kung vi har. Det trodde jag att, vad är det med dig? Så här måste du ha varit på Jordbruksverket också. Nej, inte riktigt så här, faktiskt. Hi, I'm Agnes. Hello. Vad har du på dig? I really like the castle. When was it built? Thank you. In 1672. Are you... I'm the princess, yeah. I didn't bring my crown, sorry. Bit nu. So, Oscar will show you around everywhere. Yeah, yes, of course. I didn't know what time it was. And yeah, this is my painting. Close, of course. So, yes. It goes quickly, so yeah, no problem. He's an artist. Uh-huh, and sorry. Okay. No. I come back, so... Maybe we should look over at this place. Så nu ska ers majestät alldeles strax gå på. Ja. Känner ers majestät att ers majestät har koll på läget? Ja, men jag vet allting. Mål kommer först. Ja, först med mål, som konjunkturen. Under kungahusets betydelse för industrin och sen spinnresistorn. Spintransistorn. Spintransistorn. Är det Streifert som har hittat på det där? Det här kommer gå jättebra, ers majestät. Ni kommer ha Herman till höger. Jag älskar Herman. Mm. Och så gör vi så, ers majestät, att vi håller oss till planen. Så att ers majestät säger bara det som vi har kommit fram till. Okej? Okay? Ja. Välkommen till Mysigt med Maud, med mig, Maud Silberstein. Idag har vi en alldeles speciell gäst, nämligen hans majestät konungen Erik den 15:e av Sverige. Välkommen! Jag säger också varmt välkommen till kvällens andra gäst, nämligen journalisten Janne Bengtsson. Välkommen!
Hej. And this was Gustav III's working room. And it was sort of my playground when I was a child. Oh, really? Yeah. Nice playground. Hmm? Yeah. And, you know, I have to ask you something, because have you, you know, like, changed lately? In what way do you mean, changed? Yeah, I just, you know, thought that you were more into, like, dogs and plates and stuff. No, that's my sister. Yeah, she's also a princess of Mecklenburg. You googled the wrong person. What? No. I haven't googled you. I promise. I would never. Okay, sorry. I googled you. That was. I'm really sorry. Yeah, but no, it's my. I googled you too. So. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. No hits. Oh, so. Thank God. Yes. All right. So is that you over there? Yeah. Yeah. Yes. As a matter of fact, it is. But you know, I was much younger then and more fit. And you had a horse. Yeah, big horse. Jag tror helt enkelt att jag missuppfattade frågan. Ja, men snälla kung Erik, hur kan man inte veta vad en liter mjölk kostar? Vet kungen vad den senaste resan till Dubai kostar? Ja, eller nej, inte på kronor och öre. Nej, inte på kronor och öre, men jag antar att kungen ändå har någon form av uppfattning. Ja, det någon uppfattning, det är klart. Ja. Vilken är det? Vi vill gärna veta om kungen har den minsta aning om hur mycket en sån här resa belastar skattebetalarna med. Vet kungen om det är 1 miljon kronor eller 100 miljoner kronor? Vad säger kungen? Vad tänker kungen här? Jag tänker på satt och tänkte på spintransistorn. För det är... Spintransistorn? Ja. It was really fun, actually. Yes, Majestät, your medication. What? Your medication, so you don't get violent, you know, and hit people. Nej, det är lugnt, Torbjörn. Vi skiter i det, du kan gå ut. It's just some painkillers, because I stretch my leg while running. So, oh, really? So the pills are really important. Okay, we don't want you to flip out again, right? Torbjörn, vad håller du på med? Lägg av nu. Lämna oss i fred, okej? So, I'm not crazy. This is just a game I used to play with my bodyguard. Yeah, bodyguard, right. Just calm down. Calm down, sir, and everything is going to be all right. Just take your pills. Torbjörn. Take your pills Torbjörn, now. Torbjörn, gå ut för fan! Look, he's getting angry now. He's getting angry. Torbjörn, vad fan håller du på med? Du förstår jag! You should go now. Go. Run. Run for your life. Idiot, du förstår jag allting. Såg du, va? Hon lär knappast komma tillbaka efter dig. Kom igen, va? Vad fan håller du på med? Vad då? Jag sa ju åt att lägga av. Ja, men det var väl det i spelet, liksom. Idiot. Men det var inte mitt fel. I så fall skulle vi haft någon slags stopptecken. Yeah, it's this taxi? Wait, it's a misunderstanding, you know, I'm not crazy, I thought you were someone else, you know, someone less attractive, and you know, I didn't want to hook up with that girl, so I talked to my bodyguard to and told him to act as if I were crazy, so... Your plan was to act crazy to scare me away. Yes, I know, it's stupid. It's the most retarded thing I've ever heard about. Okay, but you know, I know what you mean, but you know, I don't want to scare you away, because that was before, you know, when I thought you were... Someone else? Yes. My sister? Yes. And she's ugly and boring? Yes. I mean, no, I didn't mean it that way, because det är väldigt, du vet, complicated, va? You know, at first I thought you were kind of cute, but now I realize you're just another spoiled shallow brat, okay? What? Good day, sir. No, I'm not shallow. I'm not spoiled! Okay, maybe I'm a little bit spoiled, but I'm a prince, for God's sake! I wasn't allowed to ride a bike until I was 10! For safety reasons! The royal castle. Yeah. Actually, it's a hell! Can you hear that? It's a hell being a prince! Fight this. Fight, would you? Men kom igen, älskling. Så farligt var det väl ändå inte. Jag stannar hemma idag. Nej. Men ska jag klara mig alldeles själv idag utan min kung? Ja, du klarar säkert utmärkt. Vet du,
Jag tycker det är ganska sexigt med en karl som inte alltid har svar på allting jämt. Sluta, det är inte alls sexigt. Nej, det är det inte. Men det är lite gulligt på något sätt. Eller? Ja. Hej då, älskling. Vi ses ikväll. Jag vet inte vad det var som hände i den där tv-studion. Jag hade ingen aning om att den där jäkla Janne Bengtsson plötsligt skulle dyka upp. Jag bara satt där och det fanns liksom ingenting jag kunde göra. Och jag kände, kan vi... De tycker synd om honom. Vem? Folket. De tycker synd om kungen. Folket tycker synd om kungen. Janne gick på för hårt. Vindarna väntar nu. Vågar de inte skriva så mycket skit längre. Problem solved. Everybody's happy. Nu måste gå och arbeta. Vänta lite. Visste du om att han skulle vara där? Den här Janne Bengtsson? Var det här din plan från början? Jag har ingen aning om vad du pratar om, fröken Unge. Men välkommen till hovet.